Vi tycker att det ska vara lätt att skapa en grym kandidat- och medarbetarupplevelse. Vi erbjuder systemstödet som stöttar genom hela medarbetarresan. Från hej till hejdå. Framtidens rekrytering är automatiserad, träffsäker och transparent. I vårt rekryteringssystem automatiserar du enkelt olika delar av rekryteringsprocessen med förkortad time to hire och tid för annat som resultat. Samarbetet kring urval av kandidater och gemensamma bedömningar underlättas genom att ha all kommunikation kring rekrytering samlat på ett och samma ställe. Med tillgång till kompetensbaserade ramverk ser du till att göra rättvisa och träffsäkra bedömningar med fokus på det som är relevant, kandidatens kompetens och matchning för rollen. Och med en tydlig överblick på vad som behöver göras stannar inget upp och kandidater får återkoppling i tid. Så att en rekryteringsprocess med er, oavsett om kandidaten får jobbet eller inte, blir en positiv upplevelse. Rekryterande chefer kan enkelt skicka ett digitalt avtal för signering. När avtalet är signerat är nästa steg att ledaren får en checklista med de aktiviteter som ska genomföras för en effektiv onboardingprocess. På det här sättet säkerställs att nya medarbetare får en bra upplevelse från start och företagets onboarding blir strukturerad. När medarbetaren väl påbörjar sin onboarding finns alla förutsättningar för att lyckas. Att redan från start säkerställa att medarbetardatan hamnar på rätt ställe stavas HR Core. Genom att integrera era system för datainsamling och se till att uppgifter går att kontrollera och ändra från en och samma källa underlättas och kvalitetssäkras HR-avdelningens viktiga arbete. Er data samlas in och ni slipper manuell insamling från olika källor. Uppgifter som tidigare kunde tagit flera dagar går nu på några minuter. Vi lever i en värld där digitalisering sker allt snabbare och våra kunskaper har ett kortare utgångsdatum än någonsin tidigare. Genom att bli en lärande organisation skapar du förutsättningar för att medarbetaren och verksamheten ska utvecklas mot uppsatta mål. Erbjud lärande i världsklass. Från korta utbildningar in the flow of work till affärskritiska. Lärande finns tillgängligt där du är, oavsett tid, plats eller vad för typ av enhet du använder. Du behöver inte uppfinna hjulet igen varje gång, utan lärande finns tillgängligt närmare än du tror. Vi stödjer branschstandard så att du kan fokusera på att skapa bästa förutsättningar. Såklart med riktigt stöd för compliance och regulatoriska krav, från en enkla till mer avancerade uppsättningar. Organisationer idag vet att människor är deras mest värdefulla tillgång. För att behålla sina medarbetare krävs insikt och då räcker det inte med en undersökning per år. Organisationer behöver kontinuerlig feedback för att kunna lösa eventuella utmaningar. Det får man genom att våga ställa rätt frågor, lyssna och försöka förstå sina medarbetare på djupet. Genom vår AI-baserade språkanalys får du detaljerade resultat och hjälp med att tolka innebörden av medarbetares fritextsvar. Du får en tydlig inblick i företagskultur och genom olika filtreringsmöjligheter presenteras insikter och potentiella riskgrupper så att du hinner agera innan medarbetare väljer att sluta. Med medarbetaren i förarsätet skapar du de bästa förutsättningarna för ökat engagemang och driv. Chefen blir nu en coach som skapar förutsättningar för att uppnå både individens och organisationens mål. I vår plattform kan medarbetaren skapa sin utvecklingsplan, sätta sina mål och mappa sina mål mot organisationens övergripande strategi. En annan viktig del i talent management är att ha en smidig och effektiv process för att hitta talanger för rätt positioner. Med vårt performanceverktyg får du en bra översikt och god hjälp för planering så att du kan förbereda dina medarbetare för framtida möjligheter. Nu har vi tagit oss igenom hela kandidat- och medarbetarresan från hej till hejdå.
Där medarbetare vill och får växa, växer även organisationer. Låt oss skapa fler legendariska arbetsplatser tillsammans.